Hej allihopa och välkommen till en ny video. Idag så blir det som ni ser en NAKD-haul. Så den här videon är då i samarbete med NAKD.com. Så jag har helt enkelt fått hem lite plagg därifrån som jag ska visa till er idag. Yes, som ni ser ett till nytt ställe. Men ja, vi har en brasa här. Jag tyckte att det här ser ändå mysigt ut nu när det börjar närma sig december och så. Men yes, som vi alla vet vid det här laget så är det Black Friday nu på fredag och Black Week nu. Och så är det bara Black Pre-Week och allt sånt här. Men så jag har helt enkelt en rabattkod som är helt enkelt mycket bättre än vanligt. Så med rabattkoden Karlsson30 så får ni 30% rabatt på allt förutom rea fram till 2 december. Så yes, väldigt, väldigt bra erbjudande. Men nu tycker jag helt enkelt att vi sätter igång och öppnar paketet med plaggen i. Och som vanligt, påsen är inte öppnar, alltså jag hämtade den idag så att det här är my first impression på allting också. Yeah! Okej, vad kör vi på nu? Kör vi kanske på den här? Okej, så då har vi helt enkelt en vit stickad tröja som ser ut så här. Syns mönstret bra? Alltså det är en sån här väldigt snygg basic stickad tröja, men jag har ingen som är så här med ett snyggt stickat typ material. Eller med sån här mönster. Så den här kände jag verkligen för att klicka hem. Och jag har då minsta storleken i allt. Och är ungefär 160 cm lång. Så yes. Jag vet inte, är den här naturvit? Eller vitvit? Jag tror den här är naturvit, jo. Ja, alla plaggen finns också länkade i beskrivningen ifall det är någonting ni vill checka in. Men yes, så här ser den ut. Jag gillar att den inte är så här jättelång. Ni ser, sådär. Ja, den är perfekt längd för mig i alla fall. Och den har en sån här liten krage här som är, ja, alltså den är inte som så lång. Utan sådär. Men yes. Väldigt snygg och skön. I really love vita stickade tröjor nu på vintern. Så att den här kommer jag verkligen använda. Den är lite så här tunnare än andra stickade tröjor. Men det är ju bra. Allt behöver inte vara så tjockt. Så yes, det var då den. Okej, man kanske borde spara det bästa typ till sist. Men jag känner för att öppna det nu. Eller jag vet inte om det är bästa, men alltså, jag vill verkligen se hur den här ser ut på. Så då har vi helt enkelt en sån här teddyjacka. Jag vet inte, jag tror typ att den skulle ha sån här svart. Eller är det bara jag som har typ inbillat mig? I don't know. Ja, yeah, men vi måste testa den på. Det är helt enkelt en teddy fleecejacka. Den är inte som mega tjock, men jag tyckte att det här var liksom ganska snyggt. Speciellt till när jag har brunt hår. Så liksom framhävs det, och inte med alla dessa svarta jackor. Då är inte mitt hår syns överhuvudtaget. Och så nu blir det faktiskt lite svårt när det här vita är under. Men alltså, ja, den är ju mysig och tjock. Jag måste typ testa med någon av de här andra plaggen för att se bättre, för nu ser man typ inte. Och jag har typ ingen spegel, eller jag har en spegel framför, men jag är ju typ blind så jag ser inget. Så jag har ingen aning om hur den här ser ut på. Ja, men den är som så här kortare, vilket jag gillar. Alltså om den är ändå som så här lite större och tjockare så vill jag inte att den ska vara så lång. Mm. Nej men alltså, very nice. Ja, men den här kommer jag nog använda. Då har den dragkedja där. Dragkedja som så här. Så ja. Okej, sen tycker jag vi kör på den här stickade tröjan. Då har vi en sån här, en mörk beige slash brun tröja. Som är lite kroppad med lite så här större ärmar, eller de är inte större men de är väldigt så här raka, de går inte inåt. Så yes, vi testar den här på. Den här är från
Lisa Marie Schiffner, ex-naked. Okej, nu blev det en liten laddpaus. Men alltså, den här var... Alltså, den är riktigt skön. Så, ja, alltså... Att styla den här så tror jag kommer vara riktigt nice. Alltså, tänk en typ svart väst på den här skulle vara jättesnygg. Eftersom den har liksom lite, lite mer speciella ärmar. Där de blir lite större. Jag tror med tiden kommer det töjas ut ännu mer. Så, ja. Nej, men alltså... Very nice, very nice. Och nu tänker jag att vi kör på den sista stickatröjan. Alltså jag vet inte, min energi känns inte så på högsta nivån idag. I don't really know. Om jag är typ trött, ja jag vet inte. Men ja, vi har haft vår första typ föreställning med publik nu. Eller det är inte föreställning utan det är som typ genrep. Så ska vi ha ett till nu imorgon och sen på fredag så blir det premiären. Så det kan hända att jag är trött nu för att vi har haft liksom skola från 8 till 20-tiden nu, typ varje dag hela veckan. Så att, ja, och hela förra veckan också, så att, ja, jag tror jag är slut från det. Men då kör vi den sista stickatröjan och det är en grön. Ja, jag kände att en grön är ju sjukt snyggt. Så, ja. Jag tycker vi testar den här på. Okej, alltså det första jag reagerar på är att den här var jättemjuk och skön. Alltså verkligen. Men den är, alltså den här är också ett tunt material. Alltså de här, alla stickatröjorna är väldigt tunna. Men det behöver ju inte vara någonting negativt. Och sorry, det här ljuset blir liksom inte så jättebra när det blir så det ljus. Men yes, men så här ser den helt enkelt ut. Väldigt lång och den har inga slittar. Det skulle kanske ha varit nice med slittar. Men yes, alltså den här kommer ju vara som kön. När man är typ hemma eller om man har haft den här i skolan och sen kommer man hem. Och så kan man dra ner den så här långt. Nej men, very nice, very nice. Passar ju bra till de här byxorna. Så yes. Men den här helt enkelt. Okej, okay, nu kör vi vidare. Nej, den här jag köper. Jag har två. Just ja, jag köpte två kosmetikprodukter. Så först ska vi köpa det här. Så ser det här ut. Och sen när man öppnar. Så då när man öppnar så, oj. Det flög det. Så har vi en bronzer. Ja, den här ser då ganska orange ut. Hoppas inte att den är så orange på huden. Annars kommer jag inte få någon användning för den. Men annars, nice förpackning. Jag får testa den och återkomma typ någon gång. Eller ni får kolla mina vloggar. Så har vi den här. Alltså det är ändå nice clean förpackningar. Och då ut... Oj! Oj! Ja, eller... Det här ser ut som en blandning av plastigt och snyggt. Det är som sådär både och. Men yes, så då har vi helt enkelt ett läppstift. Det här är färgen Caramel. Så jag försöker hitta ett så brunt som möjligt. Alltså jag vet inte, jag ser inte riktigt helt färgen. Ja, men det ser ändå så brunt ut. Men det ser brunt rosa ut. Jag vill ha mer brunt brunt. Så testa på. Okej, nu för att jag har annat nu. Okej, jag fick bort det typ lite. Okej, det här blev typ inte alls bra. Alltså den här blev också typ shit orange. Alltså va? Ja, alltså så den här tyckte jag typ inte så mycket om. Alltså det blev typ jätteorange. Inte kanske så jättenöjd över de där. Men jag vet inte, alltså det var svårt att se färgen liksom på hemsidan. Men det här är i alla fall inte den färg jag skulle vilja ha. Okej, men sen tycker jag att vi kör klänningar. Jag har faktiskt beställt hem 3 stycken klänningar. Och jag vet, det är december. Eller snart. Och jul och sån här. Men alltså jag hittade de här och jag kände att jag har inget med färg. Nu tar jag bara. Och den här kan man, alltså den här röda kan man ju ändå ha typ nu på julen. Den här funderar jag på att den skulle jag kunna ha på typ julfesten i skolan. Vi får se. Så då har vi helt enkelt en röd sån här lång korvdress. Jag är verkligen taggad på att se hur den här kommer se ut på. Och den har dragkedja bak också.
So that's very nice. Så nu tänker jag helt enkelt att vi testar den på, så får ni se efter. Men alltså wow hörni. Alltså den här satt som en smäck. Alltså på riktigt, den här satt sjukt bra. Jag hoppas ni ser, alltså den här går på riktigt hela vägen. Men den har som en slitt här på sidan också. Så att, alltså det här, alltså den här är så snygg. Den här tog jag faktiskt i en lite större storlek för att jag tänkte att alltså vissa av NAKDs klänningar blir liksom för små när de är riktigt tajta. Och jag tänkte att det här kanske är en sån. Och jag tror faktiskt att en, alltså den minsta storleken ska vara för liten. Men alltså den här passar så perfekt. Alltså jag har ju som ingenting under nu. Men den här liksom satt perfekt här runt så den som trycker fast allting. Så nej men alltså jag är så nöjd. Nej men alltså verkligen. Wow. Den här kommer jag verkligen få användning för. Alltså nästa så att jag tänker typ ta den på julfesten. Och den har ju sån här. Ni vet, ni ser att det går över här. Fram och där bak. Så yes, det är den. Skulle vara nice om man är lite mindre likblek. Men det får vi fixa sen på sommaren. Den här tänker jag att kan vara skitsnygg också när man får utomlands. Så kanske far ut och äter eller något sånt. Very nice, very nice. Alltså jag vill typ köra på den här. Sen till näst så kör vi på en till klänning. Okej, ni vet, det är bara klänningar i slutet. Så då, alltså det här är så inte jag. Vad jag brukar ha. Men alltså nu när jag har sett hur liksom folk har varit utomlands och haft sån här coola klänningar. Jag bara, alltså, det vill jag ha. Eller, alltså som det här skulle jag. Alltså det känns som att det här ska vara coolt att ha på baren. Det är coolt. Nej men alltså det känns som att det här känns lite mer som baren clothes. Typ kanske mer utomlands, kanske inte här då i Finland. Men ja, jag var som såhär, why not? Vi testar och ser hur jag tycker om den här. Så då har vi en sån här, det här mönstret som ni ser. Och sen går det vitt, nej så går det svarta snörningar liksom lite runt överallt. Vi får se hur den blir. Jag tror det här kan bli riktigt bra. Okej, så här ser du helt enkelt den här klänningen ut. Väldigt mycket boob shit is happening. Men alltså den passar annars skitbra. Alltså de här trodde jag att skulle gå liksom lite mer så där, men de får liksom precis här under. Annars så gillar jag längden och den passar liksom verkligen bra här. Den satt tight här och här. Alltså det är inte ofta den sitter tight liksom runt här också. Så yes, that's very nice. Men det är som, det känns väldigt mycket going on här. Jag kommer nog använda den någon gång, men vi får se när, var och hur. Liksom en stor kavaj över den här så liksom blir det inte too much. Men jag känner att den här är ändå som väldigt cool. Okej, sen till näst kör vi på den sista klänningen. Det är då helt enkelt den här. Den är då liknande till den här röda. Med liksom det här strumpan typ. Ja, men den är kort istället. Och den här har jag i minsta storleken. Så vi får se hur bra den passar. Okej, så här ser då sista klänningen ut. Den passar ändå väldigt bra. Fast den var en storlek mindre. Eller den här passar minst lika bra. Så yes. Så här ser den då helt enkelt ut. Passlig längd. Det är också bra när den sitter så tajt nu då. Att den här glider liksom inte lika bra upp. Men ja, alltså de här klänningarna gör att man får riktigt bra passform. So I really like that. Nej men alltså de sitter jättebra överallt. Jag gillar det här neon. Alltså sen när man blir brun, alltså den här kommer vara så nice. Men yes, så det var helt enkelt alla plaggen jag hade tänkt att visa er idag. Så glöm inte rabattkoden Karlsson30 som ger er 30% rabatt på allt förutom rea till den 2 december. Men yes, hoppas att ni har tyckt om den här videon. Glöm inte att följa mig på Instagram och så hoppas jag att vi syns i min nästa video. Hejdå!